Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av VP-podden. Det är som vanligt jag, Johan Carter, som är med er. Tobbe hoppas vi att han hinner komma in lite senare. Jag passar på en gång och säga att följ våra sociala kanaler. Finns på YouTube och Instagram och Facebook. Och framförallt på Patreon. Är ni medlemmar där så får ni tillgång till avsnitten tidigt och även lite bonusmaterial om man är All Access Patreon. Jajamän, nu har vi gjort den biten. Idag så har vi med oss en nybörjare i sporten får vi väl ändå säga. Jens Lundberg, du känner dig okej med att vi kallar dig som nybörjare, va? Oh ja. Jag är extrem nybörjare det här. Ja, och det var lite det som var så himla kul faktiskt. Och lite extra roligt framför allt för att du har ju en verksamhet också, en hund-PT-verksamhet. Ja. Som jag tänkte skulle vara lite roligt att snacka om också. Men du kan väl presentera dig lite, liksom vem du är och vad du gör och vad du har för historik så att säga med hund. Nej, men jag är alltså hundnörd som ni är. Det har haft det här intresse länge, liksom över 15, 16, 17 år eller något sånt där. Sen har man väl halkat in liksom på det här med hundträning och sen gick det ju vidare liksom till att börja hålla kurser och idag är det mycket kurser, mycket träning, mycket lydnadsträning, mycket problemhundar. Och där står jag idag liksom. Ja. Sen riktig hundnörd. Ja, precis. Lever hund, tänker hund. Alltså, det bästa är liksom... typen av människa, så är det ju. Ja, ja. så är det. Ja, men vad kul. Hur kommer det sig att du fick ett hundintresse då? Oj, alltså det började egentligen. Jag hade ju hund när vi var små sådär, alltså, men då var det ju inget intresse för mig så, utan det kom ju sen 20-årsåldern där någonstans liksom att nej, nu vill jag ha hund för jag gillar att vara ute och gå liksom, röra på mig och hålla på. Så jag köpte en så här blandras labbe liksom och på den banan var det liksom. Och där kom jag ju också på att det var jävligt kul att träna hundar. Ja, precis. Så jag har haft ett otroligt intresse av själva inlärning på hund, alltså hundpsykologin, alltså, och framförallt då inlärning, hur man lär en hund saker och ting, hur hundar fungerar, hur de tänker. Så på den banan är det liksom. Så det har varit mycket hundar sedan dess. Så det är ett sånt där intresse som aldrig ta slut liksom. Jag är alltid under konstant utbildning kan man säga. det är böcker, onlinekurs. Nej, men det är allt jag får tag på. Det är så här. Så det är lite så det. Det är riktigt, alltså det är ju en av de grejerna som jag tycker är så skoj med hundvärlden liksom, för att man kan ju hela tiden utvecklas, man kan hela tiden hitta saker och vi vet ju mycket, men det finns fortfarande så otroligt mycket mer att lära sig liksom om hund. Nej, men som nu till exempel när jag kliver in i eran väg liksom, alltså det är så mycket nytt och jag älskar det liksom. Det är så här, äntligen får man liksom hugga tag i någonting som är så här väldigt nytt, det här fysträningen och liksom det är mycket att lära sig. Så det är, nej, man blir aldrig fullärd i det här någonstans. Nej, men liksom. verkligen. Det säger man det, då tror jag man ska kanske hitta på något annat. Eller? Ja, men eller hur? Ja, men det känns så liksom. Det är lite den här klassiska kurvan, jag vet inte om du har sett den, men i början när man lär sig någonting så tycker man ju att man lär sig väldigt mycket och ganska snabbt så tycker man att man kan otroligt mycket, men ju längre tid och ju mer man lär sig desto mindre tycker man att man egentligen kan. Men den faktiska kunskapen ökar ju ganska kraftigt liksom med tiden så. Men det är ganska intressant. Det är kanske därför man blir mer ödmjuk med tiden också. Ja, men precis. Ju mer hundar man har haft och ju mer hundar man har tränat. Och för varenda hund man lär sig ju någonting. Liksom. Precis. Det stämmer. Men hur många hundar har du nu? Jag har en hund och det är så skönt. Ska du veta. Men jag vet inte, jag har kommit till den punkten där jag känner att en hund, det är så skönt att gå ut och gå med en hund, lägga tid på en hund, alltså bara, det blir ju ganska mycket hund för mig om dagarna. Men jag har ju en kursverksamhet, det är hundar hela tiden.
Vi har även en foderbutik där vi säljer hundfoder och det är snack hund konstant jämt kan man säga. Så det är rätt så skönt att komma hem och ha en hund och bara liksom. Precis. Sen den hunden jag har, det räcker gott och väl kan jag tycka. Ja, precis. Gångrar han med 2, då blir jag gråhårig fort. Men för visst är det så, du har en pitt nu va? Ja, precis. Yes. Det brukar ju vara mycket, ja, de flesta hundar som håller på i den här sporten är oftast väldigt mycket hund. Så det kan vara skönt med en. Jag vet, jag hade en handfull när jag hade 3. Det var lite övermäktigt kan jag erkänna faktiskt så här i backspegeln. Ja, det är för du har ju bara en viss tid liksom. Alltså, det är sådär. Alltså, jag har också haft fler hundar. Alltså jag blir bara stressad för jag lägger inte den tid jag kanske behöver på alla och sådana här saker. Men det är så här, med det sagt, det kommer säkert någon hund någon gång. Ja, men precis. Det är bara en tidsfråga innan man har... Ja. Jag vet hur det är. Ja, precis. Du har gjort det förr liksom. Ja, precis. Men just nu är det väldigt skönt att ha en hund kan jag tycka. Så det. Men är det första pitten du har eller har du haft någon annan? Ja, det är första. Jag hade ju faktiskt en kullbrorsa till den här först, men den dog plötsligt i valpåldern. Ja, jättetråkigt. Men det löste sig. Jag fick en annan hund och sådär. Men det är första liksom renrasiga pitbullen jag har. Alltid varit väldigt fascinerad av just den rasen. Annars är jag så här gammal schäferkille liksom. Men de har alltid varit fascinerande. Älskar allt med dem egentligen. Så det är en perfekt hund för mig tycker jag. Det är inte skitlätt att få tag på liksom. Men, så är det ju verkligen. Man vill ju ha en bra en också liksom. Alltså, så det, exakt. Så men för mig toppen hund att ha liksom. Spännande. Hur kommer det sig att du fick upp ögonen för Waypoolen då? Alltså en gång i tiden, det här var säkert, 10 år sedan kanske, alltså, så hade jag en omplaceringshund, en Amstaff. Men den gick bort kanske. Skitsamma. På den tiden, redan då hade jag planer på Waitpool. Och jag tror till och med jag pratade med Micke i Uppsala. För jag hörde av mig liksom och sådär och ville köra. Men det funkar inte med den hunden och sådär. Men så det har alltid varit en sån här grej som jag ville prova på. Liksom, se hur det är så här, för det är ganska så trevlig sport. Alltså det är roligt. Det är så här, det är ganska enkelt att hålla på med. Liksom. Alltså man behöver inte ha så mycket. Men och så såg jag att det fanns grupper lite här och var och så där. Så jag hörde av mig. Undrar om inte han höll på i Enköping då. Kan det vara så? Västerås? Eller nu ska jag inte. Nej, precis. Där uppe har jag jättedålig koll ska jag säga på hur det var tidigare då faktiskt. Ja, eller så var han i Uppsala. Jag kommer inte ihåg, men länge sedan var det i alla fall. Så det var men nu då, massa år senare så har jag en hund och så tänkte jag nej, men nu jäklar ska jag ta tag i det här och så var jag uppe och bara besökte dem i Uppsala. Jättetrevliga där och hjälper till hur bra som helst och så det var ju givet liksom. Ja, vad kul. Och hunden älskar det. Så det. Ja, men precis. Det hjälper ju till kan man väl säga så. När hunden älskar det också. Det blir lite lättare överlag då och fortsätta. Det är ju kanske en av nycklarna liksom. Ja, hade han inte gjort det så hade det inte varit skitkul kanske. Men han är ju pitbull så det. Ja, precis. det. Får jobba hårt, det gillar han, antar jag. Ja. Och men den är. Men vad är din då? Du som kommer från lite mer lydnadssidan kan man väl säga överlag. Liksom. Vad är dina första reaktioner eller vad man ska säga? Första bild av sporten? Framförallt då när du tränar. För du har ju tävlat också, men jag tänkte vi kommer in på det sen. Men alltså, man vet ju inte vad man ska förvänta sig när man går in i en ny, liksom så här. Men första som slog mig, skittrevligt folk,
Det är så här, alltså så här, härlig gemenskap liksom. Mycket liksom. Man vill att hundarna ska lyckas. Det verkar inte vara liksom så här. Alltså det verkar inte vara så mycket trams och alltså det är skönt gäng som tränar hund liksom. Och det gillar jag. Ja, precis. Nej, men det är väl första intrycket och sen ja, man behöver inte vara heller så här kanske tokseriöst för att hålla på med det, utan det är alla får träna och liksom alltså så där, nej, men jag kände direkt att det här är någonting jag vill fortsätta med. Det är ju skitkul. Jag personligen tycker att det är ganska låg tröskel in. Så länge, alltså, rätt sagt, när man väl kan låna en sele som sitter hyfsat så är tröskeln väldigt låg och komma igång. Liksom. Så. Men det är väl alltid det som är. Nu är det ju storleken på hundar är väl ganska smidigt då. Det brukar alltid finnas selar till hundar i den storleken. Ja, jag fick bra instruktioner liksom av Micke där i Uppsala. Jag fick låna en sele och hem och börja dra vikter och liksom lite saker att tänka på och sådär. Och, ja, tills man skaffar eget och allt det här. Så så, ja, kul. Men när i tiden var det du började träna med Uppsala-gänget? Jag och tidsuppfattningar. Nej, men det var väl ganska, när fick jag hem hunden? Han var 8 månader. Ja, det var väl ganska på en gång jag var där, skulle jag tro. Så det är något år sedan. Ja, nu han fyller ju snart 2 här. Så ja, nästan 1,5 då. Nästan. Ja, precis. Men någonting som var viktigt för mig också, det är ju att jag kan träna hunden hemma, för jag har inte tiden att åka iväg hela tiden. Men jag jobbar varannan helg, man har familj, alltså det är mycket så här. Så det var jätteviktigt att få liksom det här att man kunna träna hemma. Så jag har ju kollat och snackat mycket med han Patrik Asker. Så jag har ju liknande här hemma då, så att jag kan faktiskt dra riktigt tungt med han här hemma. Och det har ju gynnat honom och mig väldigt mycket. Kunna träna liksom. Ge han det här, ja men försöka bygga upp det här pannbenet i hunden så att han tycker om att dra tungt liksom. Precis. När man inte har tid att åka iväg hela tiden och sådär. Nej, men det är ju en stor fördel att verkligen kunna sköta en viss del av träningen hemma. Eller i alla fall nära. För att visst, i början kanske man verkligen behöver ta sig tiden och åka iväg så för att lära sig och få tips och råd. Liksom. Men den här volymträningen, eller vad man ska säga, är rätt skönt att om man kan sköta ganska lokalt i alla fall. Ja, nej, men då kan man ju hålla på mer liksom. Det har ju varit en så här, ja, det är mycket att lära sig. Jag har aldrig på allvar fystränat en hund på det här sättet. Alltså man har ju alltid motionerat hundar liksom på det. Men det här blir ju en annan nivå av det. Och då kräver det ju kanske också lite mer kunskap. Så man inte har sönder hunden på något vis. Eller man övertränar dem. Eller man tränar. Eller som jag är nog alldeles för snäll mot min hund. Nej, men jag har ju till exempel åkt Redog, Stefan Rosén och alltså så här, varit där på föreläsningar och gjort såna här kontroller och grejer med hunden och nej, men försökt man lära mig hur mycket och hårt kan jag träna hunden så det blir bra liksom. Så det är mycket att lära sig. Ja, men verkligen. Men man kan liksom vara hemma med självförtroende och träna liksom. Alltså, ja, men precis. Jag vill känna den där självsäkerhet eller så här, tryggheten att jag gör rätt liksom. Precis. Men det är nog en rätt viktig del, kan jag tänka mig, i början där, att man känner att man i alla fall inte gör fel, så att säga. Ja, för hunden, han säger ju inte nej liksom. Vi skulle kunna köra varje dag, men ja, det ska man kanske inte göra liksom på det sättet. Inte det så kanske inte är kanske. optimalt, nej precis. Nej. Nej, och jag tänker att ni tränar ju annat också med tanke på, alltså det är lite, alltså, som jag tycker att de flesta borde göra, att man får in lite allmänlydnad eller vardagslydnad, vad man vill säga liksom, för att det finns det ju i tävlingsmomentet finns det en hel del lydnad inblandat liksom. Och det där har ju varit en sån där grej som jag har liksom klurat och funderat på. Hur mycket lydnad ska jag putta in i hunden när det kommer till weightpull? För ju mer riktig lydnad du puttar in, ju mer dämpade blir de. Så det är ju en liten balansgång. Jag vill ju inte ha en hund som blir sänkt inför en tävling kanske.
Nej, Alltså, är du precis. med? Ja. Utan jag vill ju ha en ready to go. Jag vill ju ha en lite galen, men jag vet inte riktigt, har inte det. Så här, det var jättebra att vi var med på tävlingen, för då fick vi se lite hur det ser ut och sådär. För som sagt, ju mer kontroll, ju mindre power liksom. Ja, men lyda ska de ju på ett eller annat sätt. Liksom. Ja, men precis. Men hur tänker du då med din bakgrund när det gäller mängden lydnad, eller handlar det om nivå av lydnad, eller hur går dina tankar när det gäller det? Alltså nu har jag bara tränat en hund i det här, så det är så här jättesvårt också, för jag har ju egentligen ingen annan så här erfarenhet från andra hundar jag kan plocka fram här, men när det kommer till min hund, han är otroligt känslig för män. Alltså så här, det är ju ganska känsliga hundar när det kommer till människor. Vi är stenhårda mot det mesta annat, men just när det kommer till sina egna människor, så är de ju väldigt känsliga på det här sättet. Så skulle jag gå in och vara stenhård på honom och ha jättestora krav att nu ska du ligga där, punkt slut liksom. Det är inte bra för honom om han ska dra tungt sekunderna senare liksom. Så det där har ju varit en balansgång, skulle jag säga. Det är där jag står lite, det är där jag står lite nu med min nya då, att jag kanske... hej förresten. Hej! Jag bara försökte landa lite, det har varit en sån dag. Nej, men just det här, jag har ju ställt för höga krav på Hanso, men det beror ju på att jag har haft två riktigt bra hundar innan. Så har det blivit lite lätt att man har då... Sen har det varit tikar, och nu har man kanske satt lite höga krav på honom. Man kanske får dial it down a little liksom igen. Så det, men sen är jag ju liksom då, jag vill ju ha kontroll. Men så, precis. Ja, det är en balans. Jag kan ju tänka mig det där. Som sagt, det här är det, med flera hundar så märker man ju också att hur extremt olika de är, även om man tycker att de beter sig likadant i många situationer, så är det ändå just den där känsligheten inför sin människa. Jag tyckte det var ett jävla bra uttryck Jens, faktiskt. Sin människa. För det är ju skillnad. Det är därför det ibland är mycket lättare att tävla någon annans hund, för att du har inte samma nivå av känslighet oftast då. Nej, du har inte den där relationen helt enkelt. Alltså det är som sagt, det är alltid lättare att träna någon annans hund. Ja, du har inte de förutfattade meningarna heller. Nej, och mindre står på spel på något vis liksom. Ja. Förutom jag och Amstaffa då. Ja, men det är ett förlorande krig sedan länge det. Det kommer jag aldrig vinna liksom. Nej, precis. Ja, men det är väl lite spännande ändå, för att jag har faktiskt inte tänkt på det på det viset. Just att jag är för en ganska hög lydnadsgrad, och det är väl en del som tycker att det låter som en kvacksalvare nu med tanke på hur mina hundar var liksom. Men det är i alla fall det som jag tycker är någonstans åt det hållet jag tycker vi ska gå. Men som du säger, samtidigt så får man inte ha så kraftig kontroll eller kravställning på hunden så att den blir dämpad och inte vill ta i liksom. Nej, det som sagt, det är en balansgång. Så här, när jag tittar på vad ni gör, liksom, alltså vad är det hunden faktiskt ska göra i det här? Vilka beteenden jag ska skapa, vilka beteenden jag ska ta bort, hur ska jag liksom få det här att funka, och hur ska jag få hunden att bli duktig på det? Vad hunden ska göra, det är ju att dra framåt. Och liksom någonting som ingår i det är att den ska ha lite lätt kontroll egentligen i starten. Men det är ingen alltså det är ingen superavancerad lydnad jag behöver för att få den att stanna där. Det är snarare liksom, vad ska jag säga, alltså, jag vill hellre ha en hund som sitter och laddar skiten ur sig och verkligen alltså så här, jag märkte en sak på min hund. Det här vet jag inte alls om det kan vara så på andra hundar, men på min hund märkte jag ganska snabbt. Om jag har ett kommando för att du ska dra framåt, det är inget bra för dig, för alltså, så här, det är så här, visst, han kommer och så, men när han fick ligga och ladda själv och tänka själv,
Och då ser jag att mungiporna, han spänner sig, trycker på och sen bara pang framåt. Och det kan jag nästan tänka mig själv. Jag menar, tänk dig själv att få ett kommando. Nu ska du köra marklyft på väldigt tunga vikter. Är du med? Alltså, man behöver ju kanske tiden själv att fokusera, alltså så här, hela den biten. Det var någonting jag lärde mig om min hund i alla fall ganska snabbt. Så det är för, jag ville inte sätta det där kommandot på att nu ska du dra. Utan jag vill gå och sätta mig, eller så stanna där, så går jag dit och går till andra sidan då, och sen bara väntar jag. Och det verkade liksom vara en sån här grej som, oj, nu. Men jag tror den är ganska vanlig. Jag brukar tjata på folk i gruppen här, liksom just det där att alla hundar skvallrar. Visar att de är redo, att de laddar liksom Nova. Just att du lär dig vad det är. Så att du verkligen kan köra i rätt läge. Det är så jag tänker i varje fall. Ja. Ja, shit, det var lite spännande för ja. Det är bara sånt här som jag har lärt mig av min egen hund. Alltså det är så här, det skulle ju vara kul att ha tränat 10 andra hundar, för då hade man kanske sett någon sån här gemensam nämnare eller liksom hur olika de var. Men jag vet inte. Alltså det är bara en sån här grej jag snappat upp av min egen hund. Liksom att det finns rätt många likheter. Alltså, största skillnaden är ju alltså raser, storlekar. Det är nog där de största skillnaderna ligger. Skulle jag säga. Men jag tänkte på ett exempel till från då, det här med lydnad. Vi tar ett exempel från Uppsala. Peach har ju rätt bra lydnad och grejer. Och hon laddar. Jäklar den fröken. Så jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Alltså det är så här, jag tror så här med erfarenhet, då är de sig såklart. Men det är spännande att se med tiden liksom. Precis. Man vill ju ändå ha, som du säger, man vill ju ha det där att hunden faktiskt känner sig redo att börja dra. För likheten med sin egen träning är ju att även om man har en viss tid på sig, till exempel. Jag tävlade i tyngdlyftning för ett tag sedan och visst, då har jag 60 sekunder på mig. Men jag lyfter ju inte alltså direkt när min tid startar, utan jag står ju där och förbereder mig tills jag känner att jag är redo att göra jobbet liksom. Ja, men det är nog det där som, är du med lite? Tänk om jag hade stått där framför dig nu. Exakt. Du har ju ändå tid på dig liksom. Ta den tiden och så jag vet inte, men det är väl olika, jag vet inte, ingen aning. Nej, precis. Ja, men det är ändå spännande, för kollar vi på Castor till exempel, så vet jag ju att Micke han insåg att han behövde göra det också för Castor, att vänta tills Castor känner sig redo. För att började Micke kräva ett framåt till exempel, så då backar ju Castor, då känner han sig lite trängd liksom. Ja, och det är där press kommer in. Alltså det är där säkert en kravställning kickar in lite på fel sätt, så att du dämpar dig istället. Och någonting händer ju där då. Liksom. Jag känner ju det viktigaste är bara att hundjäkeln stannar kvar, så att den inte har misslyckats när du vänder upp. Då är det inte så kul. Tar man Staffe till exempel, som lätt går upp i stress. Jag menar, Fisen, Skrilla hade inte brytt sig ett jävla något. Hon var dum, den hunden. Men Fisen, hade inte hon haft den stadgan, med tanke på hur hon smällde på och hur mjuk hon var, då hade nog mycket kunnat gå åt helvete med henne. Det är nog viktigare på vissa, som sagt. Och speciellt som du sa där, staffarna som kan vara otroligt stissiga liksom. Jag har ju gått från 3 tikar till en hane nu liksom. Vi har inte haft en hane sedan 2011. Testosteron betyder något. Ja, det gör ju faktiskt det ju. Men jag tänkte, för du tävlade ju i Uppsala då ju, självklart. Det var ju nära och bra liksom. Men hur kändes det liksom att vara på tävling för första gången? Alltså det var ju skitkul. Det är så här, nej men jag gick ju in där,
som sagt, min hund har ju bara dragit riktig vagn i Uppsala när man håller emot och så där. Och nu var det ju liksom riktiga vikter, det var en annan matta, det var publik, det var liksom, jag hade ingen aning hur det skulle gå liksom. Alltså så där. Och sen det här när man ska sitta där och liksom bestämma en vikt. Alltså jag har ingen aning hur mycket min hund kan dra. Alltså det är så här. Så jag fick ju liksom, fick tips och sådär. Ja, men kör med vagnen liksom. Ja, absolut. Och då gör vi det. Och sen successivt bara öka liksom. Men så här, alltså det var skitkul. Jag lärde mig ju hur mycket som helst. Och som sagt, jag lärde mig ju reglerna, var det helgen innan eller så. Så jag hade mer liksom fokus på vad jag höll på med kanske. Ja, men precis. Det finns några som har tävlat i 7-8 år som inte har läst reglerna en enda gång. Ja. Ja. Vi hade till och med en som satt i EVPL, då regelorganisationen, som aldrig hade läst reglerna. Det var rätt bra. Ja, det ser. Ja, det går ändå. Ja, nej, men alltså sen man lärde sig också ganska snabbt att just att ha en strategi var ju otroligt viktigt, som jag absolut egentligen inte hade nu, utan nu var det ju mer ge hunden bra erfarenhet så att han tycker det här är, så att han inte får något, så att det inte blir något dåligt av det här liksom, utan men jag var ju skitnöjd med hans attityd. Han bara gick ju in där och ville köra liksom. Han visste ju vad han skulle göra liksom och sådär. Så det är jag skitnöjd med liksom. Det här kommer bli kul. Ja, vad roligt. Tänker du att det kommer bli fler tävlingar? Ja, absolut. Det är inte i juli. Då skulle det väl vara i Stockholm, men den var väl flyttat till Uppsala. Ja, det blev flyttat till Uppsala, ja. Det blir nära igen då. Ja, men precis. Det är väl skönt. För var befinner du dig? Sala. Sala. Så det är 6 mil från Uppsala ungefär. Ja. Så det är är nära ändå till Stockholm också. Ja, men precis. Men det är ändå smidigt då ju att ta de tävlingarna som är nära i början liksom, och känna lite på det. Jag tänker så. Vi börjar lite så liksom. Sen lärde man sig lite mer om hunden liksom där, och det är något jag har hållit på med nu då, det är att bygga lungor på honom. Alltså mycket mill, mycket flirtpål, mycket liksom, för han kör ju slut på sig liksom. Jag märkte ju på sista draget, han är ju mentalt knäckt liksom. Eller, han vill ju mer, men ja. Jo, men det är precis, det är lite på det. Skallen vill mer, men det finns inte energi till det i systemet liksom. Nej. Så nu har jag kört väldigt mycket liksom, flirtpål och millträning, intervaller liksom, så att, och jag märker att han successivt ökar där nu, så så jag tänkte bygga upp de där lungorna tills så får vi se. Sen ha en helt annan strategi på viktmässigt då, liksom så. Så vi får se, det blir kul. Ja, men det är ändå lite spännande. Jag kollar lite på resultaten här, och jag tycker, jag menar, lördagen så hade du ett maxdrag på 417 kilo, vilket är jättebra för en första 19 pound för pound. Jättestrategiskt upplagt tycker jag. Helt rätt väg att gå. Första dagen finns ingen anledning att hålla på och jaga några vikter liksom. Nej. Nej, men jag kände så. Jag fick ju bra guidning från Micke där till exempel också, som det. Och sen så fort jag bara märkte att nu är det slut, nu bryter vi direkt liksom. Ja, men precis. Det finns ingen anledning att jaga vidare då. Men ni tävlade bara första dagen, va? Ja, vi hade bara tid på lördagen. Så det, men nästa gång då blir det dubbel. Då blir det både lördag och söndag. Ja, precis. Och det ska också bli lite spännande, för då har man ju kört en dag först liksom. Och sen blir det en söndag också då. Så och jag menar, det blir samma underlag och samma vagn, så det kan ju vara intressant att se vad som har hänt under de här månaderna. Ja, precis. Så jag hoppas det blir kul. Ja, men riktigt spännande ju. Nej, men för att, och just 2 dagar, första gången man kör 2 dagar, så är det ju skillnad. En del, det kan ju slå lite olika. En del hundar är ju alltid bättre dag 2, men en del är ju också helt slut. För att det är ju det jag är lite sådär just med min hund, för han kör ju slut på sig rent mentalt. Alltså, så jag skulle inte bli förvånad om han drar bättre första dagen än liksom. Men vi får se, jag vet inte. Nej, men, och det där behöver man ju testa också.
Det är lite bara att man är medveten om att även om det kanske går superbra dag 1, men att det går liksom riktigt dåligt dag 2, men det betyder ju inte, behöver inte betyda annat än att hunden kanske inte bara, det kanske bara är mentalt att den inte orkar hänga i dag 2 liksom. Ja, säkert. För även fast de ligger där i bilarna så vet de ju ändå, de är ändå medvetna vad som händer och det är mycket ljud och det, alltså så här. Sen är min hund, han är väldigt stabil så där, men ja, han vet ju vart han är så att säga. Han vet ju att de ska få dra och det kan nog mentalt trötta ut han lite kanske. Ja, men precis. Nej, men tittar man nu inför Göteborg, en tävling nu i helgen i Göteborg. När man lovar 28 grader på söndag. Liksom, det blir lite dubbel whammy där. Utav allting. Varmt och jäkligt. Och, Ja, det blir tufft liksom. Där visar det ju att konditionen är ju det finns ju behov av det också. Det tror jag. Det vill man bygga upp. Så det är mycket fokus på det och sen lite mindre alltså jättetung viktträning då kan man säga. Men allt ska ju med liksom i träningen. Exakt. Men hur mycket tränar du på en vecka då? Ja, det blir alltså så här, jag försöker ha mycket vilodagar också. Alltså sådär, men som det ser ut nu, då är det nog kanske 2 dagars träning, vila 1-2 dagar till. Alltså så här, det är lite upp. Jag tar ju liksom vilopuls på hunden och så där och kollar så att det inte sticker iväg på något vis heller och liksom se till att han ändå återhämtar sig och men så länge han är okej liksom så kör jag på. Det är med kanske 2 viktpass i veckan som är tyngre och sen resten liksom mild träning, flirt pole, alltså lite sånt då. Ja, precis. Sen är det ju annat också. Det är ju skogspromenader, man är ute och cyklar och liksom, alltså ja. Ja, men eller hur? Det behöver ju inte vara... Sen rätt som det är, då blir det 2 dagars vila liksom, eller 3 kanske också. Så det är så här, man får titta på hunden hela tiden liksom. Och, så det Ja, men det är ju helt rätt. Och sen så kommer ju livet in liksom i det att våga på allt också. Ja. Så är det. Det är därför det är viktigt för mig att kunna göra det mesta själv hemma liksom. Så det är liksom, för då kan man ändå ta liksom tiden här. Precis. För skulle jag behöva åka iväg någonstans och göra allt det här, det hade jag aldrig hunnit liksom. Nej, eller hur? Det är omöjligt. Precis. Ja, för du har din verksamhet där, kursverksamhet, hundpt.se var det va? Ja. Och sen så, du hade någon butik också sa du? Ja, vi har foderbutiken heter det i Sala. Okay, vi har haft den sedan, vad är det, 2014, 13, så vi har hållit på länge liksom med det där. Så det och innan det så drev jag ett hunddagis och ja men du vet det är så här. Det är mycket hundar. Det är mycket hund, ja men precis. Ja. Det låter ju alldeles fantastiskt ju. Ja men skitkul. Jag tänkte om det är någon som vad hittar man eller vad får man kontakt med dig lättast? Jag fick ju kontakt med dig på Instagram, men vad är det lättaste? Ja, men Instagram är ju populärt att höra av sig på, men annars är det ju hemsidan är ju enklast liksom sådär. Med Instagram kan man ju missa en del och lite så, men hemsidan har ju stenkoll på mejlen där och det är ju där man kommunicerar mest med kunder och sådär. Så det är nog det bästa att kolla där. Ja, men det är väl skitbra. Så tänkte jag, då tar jag och länkar till det här också. Bara så får vi smyga in lite reklam för det också. Det tycker jag är som tack för att du ställde upp och var med i ett avsnitt här på den. Det har varit jättekul att snacka med dig Jens och få en liten blick in hur det var att komma för dig att komma ny till sporten. Ja, men det är som sagt skitkul sport, alltså skitkul att se alla hundar, alltså jättetrevligt folk, alltså vill man prova det här då ska man behöver inte vara rädd för att liksom höra av sig och åka och prova. Precis, det tycker jag det är det absolut bästa och ju fler som i alla fall vågar komma och testa, desto fler kommer också inse att det
det är inte en sport med massa hårda, tuffa människor, utan det är snarare tvärtom. Väldigt det är trevligt folk. tvärtom. Ja. Det är väldigt tvärtom, och det är så kul att se en mix på alla hundar. Det är inte bara bullhundar, utan det är ju liksom allt från pyttesmå hundar till brukshundar, och det är liksom allt däremellan liksom. Så de hade fått en dobbe nere i Skåne nu som hade testat på. Det ligger med lite varmt om hjärtat, kan jag säga. Ja, sjukt häftigt. Ja, men det är verkligen en sport för alla hundar. Hörrni, vi har mindre än 1 minut kvar av inspelningen. Ja. Så att, men, skitkul att vara med. Ja, verkligen. Jättestort tack Jens för att du hängde på. Vi tar det igen efter säsongen. Ja, men precis. Vi tar dig tillbaka, så får vi se hur det gick efter du har tävlat nästa gång, och om det blir mer efter det också. Självklart. Underbart. Härligt. Stort tack för idag. Tack hörni. Ha det bra. Hej med er. Hej.